Välkommen på YouTube. Idag har jag tagit isär den här för jag ska försöka bygga en trälåda till den här. Så den ser mycket coolare ut. Och där är högtalarna. Det finns också en till, men det här är bara fast det här kommer jag då ja om så den är så den ser ut som en gammal. Ni kommer få se sen hur det kommer se ut om jag lyckas göra. Men sen kommer jag också ta bort den från den här plasten. Det är fortfarande plast kvar här, fast nu är det inte så stabilt, men det är allt för den här videon idag.